Jergesson som rycker åt den i en Audi kombi. Ja, det är de tre bilarna som det gäller för tillfället. Vi har ydreåkande Lukas Johansson som fjärde i den svartsvarta Saaben. Sen ser vi en bil som nu ser ut att få vika av, det är William Breiner. Det är bil för Jergesson. Våra juniorer helt enkelt har de hittat på när de åker på tillbaka och åker ner. Bra påslag har ju Järgestad i alla fall och stundet lite så. Vi ser att hon som är med hänger ut svartvitt. Vi ser att hon är flaggad och så har han lite vidare.